Under onsdags eftermiddagen bjöd Rögle Exclusive in till konceptet Afternoon Business där representanter från Rögles olika nätverkspartners träffades i Exclusive Lounge och knöt kontakter med varandra. Totalt gästade cirka 60 personer träffen och tanken med det här konceptet är att klubbens partners ska lära känna och få ett ansikte på de andra företagen och även kunna förmedla kontakterna vidare i andra sammanhang. Så, men det är en viktig sak för oss. Vi börjar i Helsingborg med att sätta en dammsugare på skorstenen där. Elproduktion, men mindre anläggningar. Precis, och då är det, liksom, det är inte någonting som är ut. Syftet med upplägget är ju att det alltid är lite avslappnande med en kaffekopp och lite fika framför sig och bygga relationer med varandra. Vi har väldigt många olika träffar per säsong och den här träffen är ju väldigt mycket till för att man just ska få nå ut till varandra lite närmare och få chansen att presentera sig ordentligt. Vad ska jag inte säga? Jag tror de flesta vet liksom. Och fortsätta växa på ett sätt så vi kan investera. När de nya kontakterna var knutna gästade klubbdirektör Daniel Kock och sportchef Chris Abbott träffen och svarade bland annat på frågor och berättade lite om nyheterna om vad som händer i klubben just nu. Omklädningsrummen nu, så damerna kommer få ett fantastiskt omklädningsrum. Det projektet kickar vi igång nu. Damverksamheten kommer ju gå igång här riktigt ordentligt till hösten. Jag hoppas ni har följer utvecklingen där.